Vik-TV presenteras av... Född och uppvuxen i Linköping. Då hette det väl Björnligan, tror jag. Nu heter det väl Tre Kronors hockeyskolan och liknande. Men på min tid var det Björnligan hemma i Linköping. Strax utanför Ljungsbro hette det. En sån ishall med bara tre väggar. Och så det snöade in ibland och sådär. Så det var där jag satte mina första skridskoskär. Och du går ju igenom större delen av juniorhockeyn i LHC då. Hur var de åren där, J20-J18? Nej, men det var utvecklande. Det var en jättebra miljö för mig. För att bo i stan jag är född i och sådär. Bo hos mamma och pappa, och det var viktigt för mig. Proffsorganisation och bra förutsättningar med mycket istider, mycket fysträning och bra skola. Då, så att, det var en bra tid. Sen blir det ju Södertälje sista året där inför säsongen 17-18. Vad var det som lockade med att vända upp till Kringelstaden? Ja, men lite olika delar. Jag kände väl att jag inte var första spelare upp i Linköping. Och sen hade jag en plan att gå på college. Och då behövde man ett lite annat avtal för att få tacka nej till A-lagsspel. Och det fick jag i Södertälje. Så tanken var att jag skulle spela J20 ett år där och sen flytta över till USA. Då. Men det blev andra planer direkt i början på säsongen. Det blev ett A-kontrakt i Södertälje istället. Så då kände jag att jag spelar gärna kvar i Hockeyallsvenskan i Sverige. Då. Så att det blev inte som jag hade tänkt, men det blev ändå bra på något sätt. Sen blir det ju några utsvävningar till Huddinge, Västervik och Tranås under en period. Vad var det som låg bakom de hoppen där mellan klubbar? Det var mitt första seniorår egentligen som jag... Det var lite struligt då. Jag fick två matcher i Huddinge, fick känna på att spela mycket. Fick inte de minuterna jag ville i Södertälje, och sen så fick jag ett avtal i Västervik istället där jag fick lite samma roll som man hade i Huddinge då. Så det var väl första senioråret när jag skulle egentligen etablera mig, man säger. Så då blev det en flytt till Västervik ett år där. Vi hade ett jäkla gott gäng och det är en lite mindre förening, lite yngre spelare, så vi hade jättekul, hade vi. Spelade bra hockey också de åren. Sen andra året när jag var i Västervik så slet jag av ett ledband i handen första träningsmatchen. Det var en operation där och missade halva säsongen. Och då var jag i Tranås och spelade igång innan jag fick sätta igång i Västervik igen. Då. Och sen blir det ju comeback i SSK 2020 då. Vad hade du för roll i Södertälje den gången? Egentligen samma roll som jag haft alla mina år här i Södertälje. Jag har spelat 6 säsonger nu och haft en defensiv roll. Jag får spela mycket PK, mycket penalty kill. Känt att jag har vuxit i den rollen liksom. Och en roll jag trivs väldigt bra i. Men är det någonting som jag har funnits hela karriären, den här defensiva rollen, eller växte det fram redan under juniortiden? Nej, men det tyckte jag växte fram under juniortiden. Vi hade många bra instruktörer där. Bland annat Niklas Häberlid som hjälpte mig och liksom hitta min nisch, som man säger. Jag har även haft Niklas Grossman i Södertälje här som är lite samma stuk och har hjälpt mig väldigt mycket. Och det är väl något jag känner, jag är back, stor, lång räckvidd, lång klubba. Så att det är väl något jag tycker är väldigt kul, något jag värdesätter väldigt högt. Så det var aldrig aktuellt att bli en stor power forward bumling när du var lite yngre med den kroppssidan? Nej, det har faktiskt inte varit det. Utan det har varit back från start. Det har inte varit något att prova på ens annat faktiskt. Men eftersom du har gjort över 300 matcher då i Hockeyallsvenskan så har du ju stött på Västerås IK en mängd gånger under de här åren. Mm. Är det något minne som sticker ut från just matcher mot Vik som du har? Svårt att säga. Vi har spelat så pass mycket. Vi har mötts väldigt ofta på försäsongen också. Men det har alltid varit en tuff bortamatch i alla fall. En bra ståplats, har varit bra tryck i hallen. Det är väl de minnena man har från Rocklunda egentligen. Och ska bli väldigt kul att få komma dit och få vara på rätt sida egentligen. Och vad vet du om klubben i övrigt då? Ja, men det är väl lite likt Södertälje. Det är en klubb med stora förväntningar. Och det har jag också när jag kommer in. Det är en klubb med fin historia och framförallt så finns ett intresse och det är väldigt intressant för mig också. Och jag gillar när det är drag kring matcherna och när det folk följer Västerås då. Det bygger intresse och det bygger någonstans motivation för alla i föreningen också. Var det en viktig del då i det här klubbytet du gör nu? Eller vad var det som lockade dig till Västerås?
Ja, men bland annat. Alltså jag tycker det är väldigt kul att spela när det hettar till och framförallt man har hemmapubliken i ryggen. Så det är något som jag värdesätter och som kan trigga mig i min spelstil också när det är tajta matcher och när det är lite sån känsla kring matcherna.